När jag reste runt i Sverige och besökte olika städer och så vidare, så tycker jag att Sverige har blivit en avstjälpningsplats för sjuka ideologier. Och när jag återvände till Malmö så bestämde jag att jag skulle dokumentera en del av de här avarterna. När det gäller boendetryggheten så verkar det vara obefintligt för vissa människor om de bor i vissa stadsdelar. Malmö börjar likna mer och mer en dåligt tecknad serietidning. Man gör inbrytningar, man skickar poliser och specialgrupper för att bryta sig in i lägenhet och söka efter kriminella. Och det är ganska skräckinjagande att se de här topiskt beväpnade poliserna maskerade till topp till tå. Folk väcks tidigt på morgonen och tittar vad är det som är på gång och ser poliser som hoppar ut genom fönster och kommer med stora inbrytningsverktyg och går i en lång rad för att gå till nästa plats där man ska göra någon insats. Man ser gamla skotthål i balkongerna från tidigare skjutningar, sönderslagna fönster där ungdomar har fått någonting emot hyresgästen. Och sen finns det då liksom folk som sover under balkonger i bostadsområden. Och man ser hur skyltar finns plats för dina drömmar. Ja. Vilka drömmar får man under en sån bostad? Och sen de här märkliga skyltarna, ett hem för vardagsmagi. Och sån tram som man ser på byggarbetsplatser. Ja, det står mig upp i halsen, alla de här myterna. När jag åkte runt i villaområdena och tittade så såg alla dessa skyltarna, varningsskyltar. Och här bevakas jag och här bevakas den och hundar, bilder på hundar och så vidare. Och det, i detta trygga Sverige, varför måste man sätta upp massa skyltar? Om det är så jävla tryggt här. Jag kunde inte låta bli att ta en bild på muren här, där man mer eller mindre uppmanade någon att spränga någonting, kasta en bomb någonstans. Så kände jag det i varje fall. Och när jag cyklade lite längre bort sen så hade man ju faktiskt sprängt en frisersalong och en bilskola. Jihad bilskola hette den visst. Jihad var ju inte så lämpligt kanske. Men de sprängde skiten i luften i varje fall och det såg för jäkligt ut och man var ganska upprörd och folk hjälpte till att rensa undan. Och ja, jag tyckte det var skrämmande att i vårt lilla Malmö börjar man liksom spränga till höger och vänster, en det andra. Va? Och det måste mig själv ta slut. När jag begav mig med till de centrala delarna av Malmö så gick jag förbi en ganska tjusig fastighet. Men jag blev väldigt förvånad när jag såg entrén. Det var helt osannolikt. Jag kan inte förstå liksom att man accepterar detta som hyresgäster. Jag menar, det var stora fina lägenheter i huset och men hade en entré som såg ut som tredje världen. Klotter överallt och sen dessutom fanns det en begravningsfirma. De måste väl ha rätt så mycket att göra vid dessa tider med alla skottlossningar runt omkring. Men det såg ju förskräckligt ut. Jag begriper inte liksom att man accepterade alla det här klottret överallt. Man gick sen på Söder Förstadsgatan som en stor gata och såg restauranger där. Så, ja, jag finner faktiskt inte ord. Ni får själv avgöra vad ni tycker det ser ut som. Ja, när jag gick på den här gatan med alla de här märkliga konstverken så kändes det inte att jag gick på Östermalm i Stockholm i varje fall. Och jag kan inte förstå att inte kommunen protesterar och begär liksom en upprustning. Så här kan det för fan inte se ut. Ja, Fredrik, du är dum i huvudet. Det här är ju förstklassig konst. Du förstår inte på konst. Tankarna snurrar runt i huvudet på mig. Jag tycker det ser förskräckligt ut, va? Men det här är kanske graffiti och det ska vara på det sättet. Och politikerna tycker detta är en skönhetsbefrämjande fastigheter. Jag tycker det ser för jävligt ut och jag kan inte förstå
att man tillåter detta. Fastighetsägarna måste vara förtvivlade, eller så är de konstintresserade, jag vet inte. När jag går runt och tittar på de här mindre husen som finns där med all den här klotter, jag kan föreställa mig att en hel del av de här husägarna och villägarna är ganska förtvivlade och känner en hopplöshet. De målar över. 3 månader senare så är det samma klotter. Jag pratar med en del villägare som var anonyma. Va? De har gett upp. Man ser skadegörelse överallt också. Va? Här är ett par hyresgäster som försöker förbättra och ta bort klottret. De har barnen till hjälp och de lär dem liksom att så här får man inte lov att göra klottar på väggarna. Sen ser jag en skylt och det är bara susarna som kan hitta på något sådant. Att hyrorna skulle gå upp om Emos Sverigedemokraterna kommer till makten. Utanför centrala delen av Malmö så hittade jag en stor fabrikslokal och där var graffitimålning som var rätt imponerande på fasaden och porten stod öppen så jag smet in och tittade. Oj, där var faktiskt fantastiska graffitimålningar. Det kunde jag tänka mig att ja, det kan jag acceptera. Va? Men sen funderar jag på, det här måste ha kostat en förmögenhet. Är det kommunen som har iscensatt detta med alla klottrar och konstnärer och allt vad det nu är? Och det var imponerande att se, men det måste ha kostat 100 000-tals kronor en färg. Jag gick tillbaka till villaområdet lite utanför centrala Malmö och upptäckte liksom massa sopor och man bara slängt på marken under en bil. När jag närmade mig Malmös centrala del igen och så såg jag då liksom toaletter som stod och soptunnor som var överfulla och det luktade urin och det var läskigt. Och sen när jag kom mot Möllevångstorget i Malmö så hade någon satt ut alla sina soptunnor där utanför bostäder och så vidare. Jag kan inte förstå att inte kommunen och gatukontoret reagerar för detta, för i 3 veckor har det sett ut så här enligt uppgift. När jag kom ut i den fina områden där så står man och tvättar soptunnorna med diskborste och diskmedel. Jag trodde inte det var sant när jag såg det. Det är verkligen skillnad på stadsdelarna. Ja, när jag kom förbi ett känt bostadsområde som heter Augustenborg som ligger lite avsides. Så plötsligt så kände jag liksom att jag var den enda svensken i hela området och det stämde liksom inte, för jag hade jättemånga kompisar för 20 år sedan där och jag började fundera liksom, vad har alla infödda svenskar tagit vägen? Det måste vara tusentals människor runt omkring som måste ha försvunnit. Har man placerat liksom... Ja, jag vet inte faktiskt. Det är en fråga var de här tusentals människor har tagit vägen. Har de tvingats köpa dyra bostadsområden för att de inte kunde dela den här kulturen som har flyttat in? Eller, när jag såg dörren här så var det ju då på 5-6 olika språk. Så jag blev lite misstänkt. Vänta, vad är det här för någonting? Men jag tog i dörren, kände jag liksom, ja, jag kunde inte komma in, det var stängt. Och jag vandrade vidare då liksom och blev väldigt konfunderad och såg fastighetsexperten. Han vet säkert var de gamla malmöiterna har tagit vägen. Men ups, vad är det här för någonting? Vad är han expert på fastigheter? Jag har märkliga fastigheter, så som husvagnar ju. Och in kom jag inte heller, va? Och låst var där, va? Men han är väl kanske ute och visar någon bostad. Jag får fortsätta med mina funderingar vad de här malmöiterna har tagit vägen. Ja, jag fortsätter min vandring i stan och tar lite bilder här och var och ser det ena efter det andra. Många affärer har ju slått igen i Malmö och det ser ju inte alls trevligt ut. Jag är ute väldigt tidigt på morgonen och ser en del människor som sover lite här och var och det ser ju ganska anskrämligt ut. Och det är ju faktiskt många människor som är bostadslösa. Det är 100-tal män som driver omkring i de här bostadsområdena. Och det ser inte speciellt käckt ut. Här var en glad kvinna som spelar gitarr. Jag frågade henne på engelska om hon kunde tänka sig att bli astronaut. Hon förstod inte riktigt, hon skrattade. Va? Men jag tänkte hon kanske ville bli den första svenskan i rymden.
För det, hon blev snart svensk. Jag vandrar vidare så tiggarna, de sitter var överallt. Jag vänder mig om, plötsligt ser jag en man bärande på ett kors. Tänkte jag, nu har de varit på kyrkogården och snott ett kors. Det ser ju för jävligt ut. Men jag följde efter honom och upptäckte då att han skulle frälsa Malmö från ondo. Och gick omkring med en bibel i handen och gav hopp till Malmös invånare. Och det behövdes ju verkligen när man ser hur vissa delar av stan ser ut. Här pratar han med en man och ger honom hopp och trycker hans hand och säger att Gud är med honom. Ja, jag fortsatte vandringen som sagt var då, och var lite betuttad och betagen av frälsaren. När jag kom upp mot Möllevångstorget så såg jag då en hög med cigarettfimpar. Någon hade bara tömt sin askfat där. Och när jag kom upp mot torget såg jag ett kaoset där. En kvinna rotar och sliter i grönsaker som har kastats. Men man samlar upp ändå. Torget ser ganska kaotiskt ut och jag kan inte riktigt förstå att det kan förlova att vara sån oreda som det är vissa dagar. Sen när jag går längs gatan kring Möllevångstorget så ser jag konstiga leveranser. Och fantasin spelar mig ett spratt, men det känns som att det finns en hel del handel med saker och ting som inte borde komma ut på marknaden. Sen när jag kommer vidare inom mot stan så står det en gammal man som säljer sina ägodelar för att få ihop pengar till någonting. Han ville inte berätta, men han sa att han hade en mycket liten pension och hade inte pengar till mat. Jag tycker det var tragiskt. Och så gick jag vidare och det var en illegal försäljning av varor som kanske var lite tvivelaktiga var de kommer ifrån. En liten pojke sitter på sin pappas axel och tittar lite tveksam på polisen och det är den stora aktionen som polisen har runt Möllevångstorget i Malmö. Bekymrade människor som bor i området ser lite förtvivlade ut. Polisbilar i var hörna. Tveksamma bilister som visar upp en skylt som satt i fram fönstret och registreringsplåten sitter på bilen. Polisen är lite konfunderad. Han får en förklaring för bilägaren och så småningom släpps han iväg. Strax efter detta så grips en person och slits ut från bilen. Förs bort i polisbilen. Ännu en bilist grips och förs bort. Gör lite motstånd och är rätt aggressiv. Frun sitter kvar i baksätet och tittar för skräck på vad som sker. Polisen undersöker bilen och hittar en del varor och tittar i kartonger och i handväskor och så vidare. Men kvinnan upplever det som väldigt obehagligt. Ja, 5 minuter innan den här gatuapotekaren greps och erbjuds jag inte direkt vitamintabletter utan lite av varje som skulle göra mig lyckligare. Jag tackade nej, vänligt men bestämt. Gick vidare. När jag kom tillbaka så såg jag att polisen hade gripit apotekaren och började visitera honom och leta bland cykeln. Och man hittade varulagret inom cykelkorg och beslagtog det. Vad det på sin innehåll vet jag inte, va? Men han erbjuder mig en hel del godis. Jag tyckte polisen gjorde en bra insats där som inte gav sig och letade runt där. Och man var nog rätt så nöjd. Jag vet inte som sagt vad som på sin innehåll var, men det var väl apotekarens varulager förhoppningsvis. Under min vandring runt Malmö så upptäckte jag en demonstrationståg som mer liknar en maktdemonstration. Jag blev ganska bestört av den aggressionen och den det var så intensivt på något sätt. Med svarta flaggor och aggressivt utseende och verkligen liksom maktdemonstrerade på något sätt mot någonting som jag inte begriper. Och när jag såg den här vagnen såg den svenska flaggan där inklämd bland
främmande flaggor. Det tyckte så lite sorgligt ut. Sverige verkar vara väldigt, väldigt litet på något sätt. Sen såg jag då olika män då med någon slags kaffemuff på huvudet. Och så väldigt allvarlig ut, men jag förstod att det var väl någon överste präst eller liknande. Va? Men jag kände en obehag av alla dessa svartklädda män och kvinnor. Och de var inte få, utan de var oerhört många. Och med bistra unga flickor med en bister min. Och det kändes inte bra. Sen upptäckte jag plötsligt militärklädda kvinnor. Det var väl 4-5 stycken. Och det tog jag illa vid mig, för det här verkar vara mer en maktdemonstration om någonting. Och ja, det tycker jag inte passar riktigt in på våra gator, om jag ska säga min mening. Ja, som sagt var, mitt älskande Malmö, jag vet inte riktigt vad som hänt. Jag och många, vi älskar ju Malmö. Och vi vill ju på något sätt inte ha det på det här sättet som det är. Jag vet inte hur jag ska uttrycka mig, jag är inte så bra på ord. Men vi vill bara dansa, som det står på den här affischen som låg på marken när jag gick förbi. Och jag hoppas liksom att vi så småningom kan dansa av glädje, för att det blir bättre. Skjutningarna upphör, våldtäkterna blir färre, helst inga alls. Och att det finns en väg ut, det känns inte så om man tittar på den här bilden, utan man verkar köra rakt in i kaoset. Och de politikerna som finns idag, de verkar vara mer marknadsförare än någonting annat. Så jag är faktiskt lite deppig. Men titta på bilderna, se vad ni tycker och ha en jättebra dag förhoppningsvis.